och tack för senast. Ja, ikväll har jag som sagt fem begåvade, vackra musikanter med mig i studion. Jag ska presentera dem för er. För innan jag gör det så vill jag bara påminna om att det här liveshow är som vanligt ett program som ska handla om en grupp. Och vi kommer även ha vår karaoke-tävling och vår rebus-tävling. Men det kommer lite senare. Nu ska jag presentera mina gäster. Joey. Hej, hej. Hej. Du sa, du lovade att det skulle bli drag här ikväll. Kväll jag såg en trailer. Ja, jag var inte trött i morse, men det ska bli drag. Bra. Mick. Hej. Hej. Vi har, jag hoppas kameran hänger med. Ki. God jul. Ska vi applådera eller någonting? Det här blir så. Ja, sen har vi John. Sen har vi John. Jag är John. Och sen Ian. Yeah! Ni kom ju hem idag. Helene Benno var ute och mötte er på Arlanda där. Ja. Verkade väldigt förvirrat där var ni hade varit, vilka länder och sådär. Ja, det var... Det har varit en lång promotion-turné, en månad har det varit. Vi missade faktiskt några länder när vi nämnde Norge och Danmark. Ni kanske kan ta dem nu då? Finland till och med. Icke att förglömma. Ska vi försöka ta det från början här? Ja. Italien. Frankrike. Finland. Frankrike. Tyskland. Holland. Norge. Tyskland igen. Finland. Danmark. Men hörni, allvarligt kollat, det är Spanien. Jättekul att ni får resa Bing. Så mycket. Hur är det sådär när ni, när ni kommer till ett nytt land? Jag vet att ni var med i någon tv-show igår, till exempel. Ja, igår var vi i Spanien och gjorde en tv-show. Det är speciellt. Men det är tydligen väldigt, det blir kaos när ni kommer till andra länder. Ja, de är varmblodiga i Spanien, man säger så. Det är drag utan lika, så de skriker och står i. De tycker det är kul att vi kommer dit, men det är skönt. Det har ju varit tyst och mer ett tag nu. Av naturliga orsaker. Fast nu sen ni släppte senaste plattan har det blivit ett otroligt drag. Jag vet att ni var hos Aschberg förra veckan. Han fick en peruk. Ja. Det behövde han. Jag tänkte... Vad får jag? Peruk också. Kanske behöver det kväll. Vi ska gå i kronologisk ordning. Vi ska börja då med att titta på en video med låten då som gjorde att ni fick ett internationellt genombrott. Nämligen... Final Countdown. Yes. Nå, hur känns det när ni sitter och ser en 5 år gammal video, The Final Countdown? Man har blivit gammal och sliten. Nej, men jag. Men ni är väldigt välbehållna, eller hur sminket? Vilket smink. Det såg ut som jag använde mer smink då. Alltså, jag måste erkänna en sak. Jag har faktiskt kämpat. Jag kallar mig inte själv skjutjärnsjournalist, men jag har faktiskt kämpat för att hitta en liten skandal. Någonting sådär. Vi också. Ja, men det verkar vara väldigt sunda, schyssta grabbar. Alla har något gott att säga om grabbarna i Europa. Ja, skenet det är ju för bedrag. Jävligt. Om de bara visste. Ja, vi är såna, vi har väl våra skandaler, men vi behåller dem för oss själva. Liksom. Det finns ju vissa band som gillar att använda det då i sin marknadsföring, men vi håller det för oss själva. Men är inte det lite sådär just för hårdrockare? De flesta de tjänar på just ha lite skandaler sådär. Men... Ja, nej, men vi har väl det, men det är vi liksom. Vi vill ni inte har gå ut, väl det? Vi vill inte gå ut liksom och använda det som en grej. Det är musik som är. Konstigt att det blir bara, de skriver om skandaler om oss när vi inte har gjort någonting. Som där ja, det Chile, har ju varit, varit en del grejer. Alltså, det har då var det en massa jävla skriveri om att du, vi hade... Du är smugglade heroin och sånt där. När jag smugglade heroin. Ja, just det. Det har du gjort, ja. Jag liksom röker inte så mycket som taget någonting, sådär. Och, hur är det, apropå med skriveri, känner du bara säga, ja, när vi var i Chile, när vi var där, ni har varit överallt på hela jordkloten. Kan ni gå någonstans utan att bli igenkända? Utan att det blir kaos? Det är ju ganska dumt. Jag tycker det är ganska coolt. Det är oftast... Ibland kommer fan folk liksom och vill ha autograf. I Sverige till exempel nu kanske det blir värre, det blir ju en del tv nu och grejer. Men i somras till exempel, gick omkring och var det någon som kände igen så kom det fram och tyckte ja, igår liksom, en ny platta på gång. Det är helt kul, men det verkar som att vi är välkomna här och att folk kommer ihåg oss i alla fall. Det är klart vi kommer ihåg er. Men då känner ni att ni har hamnat i skuggan av Roxette eller vadå?
Nej, man har borta ett. Jag tycker det är skönt att veta att folk diggar det vi gör fortfarande. Jag har faktiskt, det är så här, det har ringt otroligt mycket. Sen vi gick ut med att ni skulle komma så har det ringt otroligt mycket fans till er och frågat. Kan du inte fråga om det och det och det och det och det och det? Och det handlar mest om privata frågor, om era husdjur och såna här saker. Men det, vi ska inte analysera det. Men det är en person som faktiskt ska få prata med er själva. Hallå? Ja, hallå? Hallå, ja. Ja, hallå, ja. Mitt namn är Folke Ander Nilsson. Jag som gjorde uppsöket turnéledare. Jag skulle vara mycket intresserad att kanske så att säga, axla den manteln. Du söker jobb alltså? Jag bara undrar vart de ska åka och sådär så att jag hittar vägen. Så jag får, ja. Jag leder dem till rätt plats på en gång så att de behöver köra runt och sådär va. Så vi åker direkt till folkparken eller restauranger eller ja, var de ska uppträda. Så det gör jag gärna. Jag har lite betyg. Sista bandet jag jobbar för, det heter Rumo. Det hade blivit stora turnéer. De sprack ju. Alltså, det blev aldrig jobb idag. Men vi hade ritat upp ordentligt på alla kartor vi kom över. Hur vi skulle lägga upp vår turné. Men det blev aldrig någonting. För att jag fick inte ihop tillräckligt mycket folk i bandet. Alltså. Men du är redo att jobba som turnéledare? Jag tycker att det här bandet och grabbarna är otroligt duktiga och jag är mycket glad för att jag kom fram så här på efter mycket ringande hela eftermiddagen och kvällen här. Och nu är jag ju helt plötsligt där. Så att jag bara undrar, när ska den här turnén gå av stapeln? Januari börjar turnén i Finland. Är det bra? Finland, ja, men det känner jag till. Jag har varit i Finland 2 gånger. Ska du åka båt över eller? Vi ska åka kraka. Kraka? Kraka åker vi. Ja, det är ju ett gammalt finländskt ordspråk. Det är ju samma som att man har en pulka efter en ren här va? Ja, någonting sånt där. I januari månad, det är ju rätt årstid för sådana åkdom då. Ja. Det är inget speciella, så att säga, ja, ska vi kalla det för kläder som ni ska ha med, för det kan jag ju sy upp åt. Jag känner i alla fall en fabrikör som gör mycket kläder och sånt där, så att vi kan ju göra en enda direkt till allihopa alltså va? Vi står i samma dräkt. Ja, ni allihopa, ja. Inklusive mig, vi sitter i samma dräkt. Ja, ja. Det ska bara sys en dräkt alltså? Ja, en dräkt heter det inte. Nej. Då måste den vara väldigt stor, för jag menar liksom, jag sitter ju bakom trumsätet, måste den vara så stor så trumsätet får plats i själva dräkten då, eller? Ja, men du ska inte ha trummorna med dig på åkdonet. Det får vi ta särskilda åkdon med. Ja. Det är bara personerna. Jaha, jag tror vi pratar om sendräkt. Nej, inte sen, utan en dräkt. Andedräkt, sa Joey. Ja, en dräkt alltså. Andedräkt, säger Joey. Ja, med ett ben bara. Med ett ben, ja. Ett ben. Bendräkt alltså, va? Jag tror att du får jobbet. Ja, absolut. Du är välkommen att komma. Ja, vart blir det efter Finland? Ja, det blir faktiskt Sverige då. Ja, det känner jag inte till så mycket. Men... Och sen blir du tillbaka till Finland igen. Vi kan ju stanna i Finland. Ja. Och så att säga, jag faxar över låtarna. Ja. Faxar över låtarna. På de platserna som ni ska vara i Sverige. Ni ska få gå igen där efter programmet. Ja, men jag måste fråga en gång kort. Efter Sverige då? Ja, det är en bra fråga. Det är resten av Europa då. Vi kommer vara ute i 2,5 månad. Kan det vara något? Ja, det är ju himla lång tid. Jag måste käka emellan. Ja, jag ska försöka lösa detta. Du, ring inte Europe. De ringer dig, okej? Okej. Okej. Tack så bra. Ha det bra, Kalle. Ha det bra själva. Okej. Kalle sändare. Kalle sändare. Om jag har förstått saken rätt. Efter att ha läst massa artiklar så älskar ni Kalle sändare. Oh, ja. Er största idol. Absolut. Har jag läst. Det är konstigt det här, för att han är ju... Ja, vi har ju alla lyssnat på plattorna i flera hundra år, va? Och det har ju blivit så att många av
många av grejerna han säger, de följer med. Vi kastar ur oss de här små kommentarerna då och då. Det finns liksom någonstans. Finns med språket. Passar alltid in i olika sammanhang, hans små uttryck. Det är helt otroligt faktiskt. Ja, julgranarna är bäst tycker jag. Ja, vi har skrattat oss igenom många långa flygresor. Ja, det tror jag. Hörrni, den här är jättefin, den här jackan. Jag kanske kan få en sån här efter också. Ja, det skulle nog inte vara så men den här, just den här som är signerad då med era namnteckningar och väldigt, ser väldigt varm ut och bra. Står någonting här också? You're a prisoners in paradise. Men vilken kan det sagt? Prisoners in paradise. Och det är då fångar i paradis. Vi ska komma till det lite senare. I alla fall så är det priset tillsammans med LPN, Prisoners in Paradise. Det är ju lysande. En singel och en LP till. Visst. Det är första priset om ni kan lösa vår svåra rebus-tävling. Och vi söker som vanligt en mening på svenska. Och när ni har löst rebusen så kasta er på telefonen och slå 08 23 07 00 så har ni chansen alltså att vinna det här fina priset. Okej, okay, fram med papper och penna för här kommer vår rebus. Ja. 08 23 07 00 ska ni alltså ringa om ni kan svaret på våran lite långsökta rebustävling. Som sagt, jag sa ju tidigare att mina gäster inte bara är vackra att titta på och verbala, nej, de kan ju spela också och det är därför de är här. Nu ska vi få njuta av Europe som lirar live och akustiskt. We'll be right back.
ska jag. En gång till. Ja, vi idag. En gång till. Ta en till då. Ta en låt till. A spark, like a fool in the dark. Honey, I'll cry for you. Cry for you. Wondering why I'm running scared from what I believe in. I know that love is just another word. A spark, like a fool in the dark. Honey, I'll cry for you. Och I'll cry for you. Det är så här, vi har den här karaoke-tävlingen i det här programmet som är så väldigt roligt när ni kan ringa in och sjunga för oss. Och idag är låten en låt som Europe själva har fått välja. Vi ska återkomma till låten lite senare. Men först så vill jag säga numret är detsamma som rebusnumret, nämligen 08 23 07 00. Så ni som vill vara med, man behöver inte kunna sjunga bra, huvudsaken är att man vill. Det är det som är viktigt i den här tävlingen. Så ring gärna. Och vi återkommer alldeles strax, men först lite meddelanden. Känner på mig att vi har någon på tråden igen. Jag är så intuitiv, förstår ni. Hallå? Hallå? Ja, titta. Jag visste. Vem är detta?
Ja, det här är Per Spett från Umeå. Per. Spett. Men Ki kommer från Umeå. Hallå? Du? Ja. Du kom från Umeå, sa du? Tjena, Per. Känner du Ki? Om jag känner han? Nej, det gör jag inte. Nej, det gör du inte. Jag tänkte bara ni kom från samma stad. Du har lyckats svara på våran rebus. Ja, just det. Var den svår? Ja, jag chansade jag bara egentligen efter att hörde kunde två ord så chansade jag. Ja, ah, okej. Okay. Får vi höra då? Vi hade i alla fall tur med vädret. Yes! Bra! Då har du vunnit. Gratulerar. Du har vunnit de här fina priserna som jag visade förut. Jacka och skivor och grejer. Härligt. Du? Ja. Hälsa Umeå. Jag kommer dit om några veckor. Ja, jättebra. Okej. Okay. Tack. Hej. Tack snälla. Hej. Ja, bra. Det var en rekordelig påg. Verkligen. Men förstod ni också varför vi hade tagit den meningen? Vi hade i alla fall tur. Nej, men förstod du inte? Vi hade i alla fall tur med vädret. Ja, men jag trodde att det var er favoritrulle. Och det är faktiskt. Oh, det är faktiskt. Det är en av de man garvar hejdlöst till. Är det sant att ni har den jämt i turnébussen? Ja, vi hade det i början. Ja. Jag har alltid försökt banda den. Så fort man sänder på tv så har jag försökt spela in den på video. Men av någon jävla anledning så har jag aldrig lyckats få den att fastna. Så antingen har jag haft fel kanal inställt på videon. Eller också har bandet trasslats. Eller också... Jag vet inte vad det är. Har ni samma smak i allt? Ni äter samma mat? Ni har samma favoritvideo? Ni gillar Kalle Sändare? Nej, men det är väl de grejerna som vi går samman på. Det är väl allt. Vissa nyckelpunkter det är väl allt, som driver oss tillsammans som en enad kraft. Är det sant att ni bor tillsammans i samma hus? Eller är det, var det så förut? Vi har väl gjort det från stund till stund. När inför skivinspelningen. Vi bodde ju i San Francisco ett tag. Mm. Skrev låtar och repade. Och då hyrde vi ett hus där vi bodde allihopa. Men hemma på Kobben då, där har vi ju två på hus. På Kobben, ja. I the Caribbean. Ja, precis. Där har vi två hus då, som vi bor tillsammans. Vem lagar mat? Nej, den som ska äta. Så det är inget kollektiv alltså, det är inte någon sån där. Nej, det är ganska löst. Ja, men har ni kokerskor och städerskor? Berätta nu. Jag har faktiskt en städerska som brukar komma och röja undan den värsta katastroferna. Då? Ja, hon röjer undan i hela... huset. Okej, nu ska vi få gå in lite på ert privata här, för vi har ju faktiskt fått den stora äran att få visa lite home videos. Ja! Vad roligt! Milton Keynes! Keith Emerson! Action! Vi körde en festival med Bon Jovi bland annat. Oj! Skid Row var med också. 65 000 glada! 65 000 pers. När var det här, sa ni? Ingen. När var det? 19 augusti, vilket år? 89. 89. Yesterday's News är det vi spelar. Tiden från Keynes hade råd att köpa nya jeans så att det klappade sina. Jävla drag där alltså. Ja, vilket det är. Här är det full pappa. Jag dansar jobb. Det är bra. Här är mick på G. Hur stor är publiken? 60 000. 180, mellan 150 och 180. Och där är ju turnéledaren själv. Bosse. Han säger någonting om din kamera, Micke. Jag tycker inte om att fastna på filmen ändå gör. Titta! Här håller Joe på att lära sig vad han ska säga på spanska då, i Chile. Hon jobbar på skivbolaget, va? Vad heter det? Med promotorgänget, va? Och här säger han kom. Ja, här är Chile-giget. Spelade i Chile, ja, visst. 1990. Det här är på någon hippiestrand också i Chile. Ja, visst. Det var en strand full med hippies som sålde saker som smycken, var själva. Glada människor. Ja, de vill ge oss saker hela tiden. Titta! Det är ganska intressant såhär fisheye-lens du har filmat med den. Ja. Vem är som... Det är mix, det är mix. Ja, det är det. Det här är ganska intressant. Nu kommer någon... Titta här, det är någon som ger oss någonting. Jag får en krabba, jag tror att den är död alltså. Men det var ju inte det. Det är en krabba. Fast, oj, jag upptäckte att den levde. Han visste inte att den levde liksom. Han kommer. Oj. Och det är en present av fan. Ja, visst. Det är Chile en levande krabba. Ja. Och där är från Chile-giget också. 25 000 skrikande chilenare.
Ni är stora i Sydamerika. Där har vi berättat huset. Vi bodde i San Francisco. Det var en jävla stor bit. Där är huset vi bodde tillsammans i San Francisco när vi skrev delar av plattan. Den nya plattan. Kolla in den här utsikten. Den går inte av för hack. Det är en ganska intressant kommentar som Keys säger. Det här är alltså en ganska frisk by i San Francisco. Det är inte tokigt, du. Du säger något. Du säger något i alla fall. Ska vi se här. Det borta är Kaknästornet. Jag ska se det. Kaknästornet. Nu är vi i Kaknästornet 1990. Här är alltså Singapore. Det är Singapore. Nej, det här är väl någonstans i Indonesien, tror jag. Nej, det är Singapore. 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 Ding. Otroligt stor arena, det var häftigt. Det är soundcheck på samma ställe. Vi är ganska trötta, vi har flygit 30 timmar. Så vi hänger fortfarande i luften kan man säga. Svävar fritt. Men du kan ju svänga ändå. Det ska mer till än 30 timmar på ett flygplan för att få de starka fornnordiskarna att... Vad är hackor? Oj då, där svor jag visst. Gör du? Ja, det här är surrealistfilmen. Jag svor ju tv en gång och sa det. Ja, det här är häftigt. Joe är en tidig morgon i hotellobbyn. En morgon efter kvällen före om man säger. Oj, oj, oj. Jag var lite tillbaka så jag hade köpt massa bröd. Kan vara bra på resan. Ja, nu soundcheck. Fruktansvärt varmt på något. Ja, det var ju otroligt varmt och fuktigt och fint. Ja, visst. Ja, det var... ja, men jag vill se mer. Nej. Jag får bli en annan gång. Vi kunde inte hitta något mer som var lämpligt att visa i tv, tyvärr. Nej, jag vet det. Det var till och med känsligt att få med det där när du satt där och slafsade med maten. Mm. Ja, det var kul. Vad fan har du här? Hörni, dokumenterar ni mycket sådär som ni får vara med om? Överhuvudtaget, alltså nu vet jag det här, ja. Men överhuvudtaget med plåtar så jag försöker minnas. Vi har ju videokamera allihopa. Och vi filmar och fotar, det gör vi. I alla fall på senare år har vi börjat göra det. Men är det fortfarande så att kan ni vakna på morgonen och nypa er armen och känna, gud, händer allt det här på riktigt? Jag är med på eller har ni... morgonen där man är någonstans. Ja. Ja, det kan bli lite jobbigt. Hotellrummen ser ju oftast likadana ut vart man än är. Ja, men att vakna på morgonen och vara världsstjärna varje morgon. Jag tror eller man tänker på det varje morgon. Man vänjer sig nog, men ibland får man ju då liksom... Tanken slår ju ändå liksom att... Det är otroligt att få vara med om det här och få resa överallt i hela världen och se så mycket som vi får göra. Det är häftigt. Blir man misstänksam mot människor just att folk... Hur då menar du? Ja, att folk... att folk är schyssta och ställer upp och inte kan vara naturliga för de blir nervösa för att ni är världsstjärnor. Ja, det är svårt. Det är svårt kanske att lita på alla man möter, om man säger så. Man kanske... Om de är intresserade av en själv eller om de är intresserade av stjärnan, så att säga. Jag tror man vänjer sig och ser det ganska snart. Man har väl sett en del, man har vant som Ian säger. Apropå vad misstänksam, jag försöker göra en schysst koppling över till nästa video vi ska se. Vilken kan det vara? Du vet, ja. Vet vi det? Har du sagt det till oss? Ska vi säga det nu? Är det meningen? Superstitious! Binga! Vidskepliga! Superstitious kommer här. Ett häftigt slott ni är på där. Mm. Ja. Han sa att det spökade där också, gjorde inte det? Det är Guggenheimers... konstfamiljen Guggenheimer på Long Island. Han bytte slottet till sin fru samma år som uppfann inkomstskatt i USA. Så han inte råd med det. Bara en sån sak. Trist. Vadå? Ja, men... ja, att det var råkade vara samma år. Så han fick väl taskigt med stålar sen. Ja. Ja, precis. Om jag har förstått det här rätt. Ja, jag vet. Jag får den här känslan du? Igen. Jag får den här känslan av att vi har folk som söker oss. Hallå? Kan vi inte ha en sån här karaoke? Givetvis, Annika. Hej, va? Givetvis finns folk som söker dig. Vem är det här? Det här låter så väldigt personligt. Ja, det är lite, ja, man vill inte gå in på detaljer så, va? Det är ju alltid tungt att göra det, va? Från Göteborg, va? Ja, avslöjad av... Vad heter dialekten. Du? Ja, det är dialekten jag går på. Kenny Olsson, Mönlycke, strax utanför Göteborg. Ja, där har jag varit. Vad heter du? Kenny Olsson. Kenny? Jajamensan. Bra på att sjunga?
Ja, jag har väl sjungit. Det har hänt någon gång. Okej, nu stanna kvar Kenny. Nu ska vi höra, för det är nämligen, jag har ingen aning om vad det är för låt, utan det är ju själva som har fått välja låt. Vad har ni valt? Ja, en låt med Tom Jones. Tom Jones, det är min gamla idol. Ja, vi gick och kollade på honom, vad var det? Los Angeles, va? Beverly Hills, vi gick och kollade på honom. Så han, är, han är häftig alltså. Vi träffade honom efteråt också. Ja, han träffade honom före, det känns mycket. Just mycket då, ja. Är det Kalsandra igen det här? Emellan träffade honom också faktiskt. Emellan? Ja. Vilken låt är det då, ni har valt? Nej, Delilah heter låten alltså. Kan du låten Delilah? Ja, det är väl mest refräng. Man är hemma på då, va? Ja, men du vet, får grejer här sen. Du vet hur det är bara att följa texten med den här lilla slingan som går. Jaha. Det är bara att öppna munnen och sjung så fort du ser att texten får färg. Ja, så jag tar fram käppen. Den vita käppen är inga problem. Bra, Kenny. Juryn sitter här. Nu sätter vi igång låten. Härligt att höra. 3, 4. I saw the light on the night that I passed by her window. I saw the flickering shadows of love on her blind. Det var en jävla svår. She was my woman. Aha, nu tar vi om det från början. She sighed me, I watched and went out on my mind. My Delilah. My why Delilah. Fan, de har lagt en långsam version här. I could see you. Ja, det här var det värsta bra. Kenny. Ja. Lovely. Ja. Jag skrattar inte, utan det var något som fastnade. Jaha, det var för mycket lök i middagen, det ser jag. Yes, du. Ja. Stanna kvar. Du har fortfarande chansen att vinna. Vi vet inte vem din medlemmar är. Kenny, grabbarna. Kenny, stanna kvar. Givetvis. Yes. Hallå. Hallå. Hej. Hej. Vem är du? Angelica. Angelica från? Solna. Solna. Stockholm kontra Göteborg här. Det blir spännande. Du? Mm. Kan du den här låten, Delilah? Eller har du känner till den? Nej, inte direkt. Nej, det är bara att följa texten. Du hörde ju innan. Du hörde innan hur det inte ska låta. Okej. Okej, okay, då kör vi. 3, 4. I saw the light on the night that I passed by her window. I saw the flickering shadows of love on her blind. She was my woman. As she beside me, I watched and went out of my mind. My Delilah. Why Delilah. Oj, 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 underbart. Publiken jublar. Kenny och Angelica, undrar hur skulle låta om ni sjöng ihop den här låten? Det skulle bli en hit alltså. En duo. Ja. Ja, det här är jättespännande. Vi ska höra vad juryn säger om det här. Då. Ja, vi börjar med, vi ska börja där borta den här gången. Jag tycker att, vad hette? Kenny. Han sjöng ju bra, så han var lite sen i takten i början, men han hämtade upp mot slutet. Och då kom han ju om själva, så han låg lite före, va? Men om man drar ett snitt däremellan så var det ju bra. Va? Just tekniskt. Vem fick ett poäng av dig? Angelica, va? Hon hade ju, tycker jag, vann på att hon hade väldigt sensuellt. Hon sjöng på ett väldigt sensuellt. Eller vet, man kan tänka sig att hon låg i badkar, ett skummande badkar med lite champagne så här, och bara var så cool liksom. Vem ger du din poäng? Svåra frågor alltså. Jag klarar inte. John får fortsätta. Ja, jag måste ju säga, jag är svag för tjejer och så. Angelica tycker jag är ett fint namn. Alltså. Jag röstar på henne. Alltså. Okej, okay, bra John. Vibrato, känsla, allting rätt. Angelica har nu ett poäng. Nej, men då säger jag
Vad heter... Vad... Killen? Ursäkta, jag är så dålig på namn. Kenny. Kenny. Jag röstar på Kenny som okay. Gör spänning här. 1-1. Key? Jag tycker rent tekniskt var ju målfoto alltså. Lysande. Så... Jag får nästan ta Angelica helt svag för tjejer också. Du, ja, ni är svag för tjejer. Okej, 2-1 står det. Du är Mick? Ja. Tack. Nej, jag måste säga, jag tycker Angelica gjorde väldigt bra ifrån sig när visionen igen fick. Jag tycker det var väldigt bra, men det är som sagt målfoto. Men jag måste nog ge det till Kenny för jag tyckte han sög så bra på orden där på något vis. Okej, 2-2. I'm sorry Joey. Det här är... 2-2, så ska jag då ta en av dem då. Ja. En halv poäng var går det? Det går inte. Nej, det går inte. Det finns inga sådana regler. Ja, det beror på om ni kan bjussa på en jacka till. Kan ni göra det? Kan vi det? Ja, det kan vi. Ja, måste om ni säger. Okej, då gör vi så. Vi gör så här. Ni har två vinnare. Kenny och Angelica, ni är så jävla bra. Nu gör vi så här för första gången i live show. Så har Europe lovat att det blir 2 första pris den här gången. Det innebär att ni båda får varsin jacka, varsin CD med Europes senaste platta. Och så får ni en liten specialare av mig, nämligen en liten Levi's t-shirt som det står live show på. Inte illa. Tack snälla ni. Tack själv. Om ni vill byta telefonnummer så kan ni ordna det med våran tekniker efteråt. Tack. Angelica. Va? Ja. Kan man inte få t-shirten signerad också? Absolut. Ja, okej. Av mig. Nej, jag skojar. Hej då. Tack. Hej då. Hej då. Ha en trevlig fredag kväll. Drick inte för mycket nu. Sade han igen. Jo, vi ska fortsätta med er här och titta på en video tänkte jag. Vad sägs om Open Your Heart? Mm. Den är bra tycker jag. Då tar vi den. Det gör vi. Ja, grabbarna har hoppat upp på scenen igen för att glädja oss med ytterligare en låt. Och nu kommer Yesterday's News. I need someone to love me.
Europe Unplugged. Jag får tårar i ögonen. Trevligt. Ja, jag får det. Jag blir så rörd. Jag önskar vi kunde hålla på hela natten, men det här programmet har ju sett slut. Ja. Tack snälla ni för att ni kom. Glöm inte oss här hemma. Kom till Globen och kör en sån här akustisk konsert. Jag vill tacka er som har suttit och tittat. Jag hoppas att ni är med oss nästa fredag. Då kommer också en världsartist hit till studion, Ricky Lee Jones. Och då ska programmet handla om Rod Stewart och Tina Turner. Grabbar, tack för att ni kom. Och lycka till. Nu ska vi kolla faktiskt era nya stora hit, Prisoners in Paradise.